Penningtvättande Swedbank. De går ut med en liten reklam på Facebook för att förklara vad ränta är för någonting och vad amortering är i förhållande till ett lån. Det har gått långt när en sån förtroendeskapande instans tar steget ut på vad som kan sägas vara nattgammal is i form av ett sluttande plan. Det är onsdag. Det är den 31 mars 2021. Och då, kära ni, då är det dags. Det är dags för ett onsdagsmys. Ja, det är ju så att allting går igen i tidens grums och mögel. Stiger fram en skrämmande fantom. Skaldade en gång Karl Gerhard. Och nu, mina vänner, nu befinner vi oss i mycket, mycket spännande tider. Och när ekonomin börjar komma upp i form av sina grundvalar, ja, då blir det mycket speciellt. Som vanligt så börjar vi med att tacka er för det ni gör, och ni märker själva vilken utveckling. Det är fantastiskt. Ni ser hur ni samverkar och hur ni finner varandra. Vi blir en allt mer homogen massa i det här som pysslar med det här folkbildningsprojektet. Det är underbart att se. Ni är fantastiska. Tack för att ni följer YouTube-kanalen och Facebook-sidor. Tack för att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer Telegram-tjänsten. Och så är det faktiskt fantastiskt som sagt att se hur det resultatet av att ni propagerar för de här föreläsningarna som finns på YouTube-kanalen. Hur bra som helst, det är svårt att undvika. Många, många, många människor får nu ihop det här på ett helt annat sätt än vad de fick tidigare. Och vi är som sagt rätt så ensamma på den här planeten om att hålla oss med den problemformulering som vi har. Och ja, några måste ju göra det också. Det är ju så att vi sitter där vi sitter i det här landet. Och jag tror inte så många längre tvivlar på vad det rullar åt för håll. Och vilka som kommer att få klä skott för vad i den här historien. När bokslutet ska skrivas, så att säga. Ja, det är så att många stora banker börjar åma sig över det här med en amerikansk hedgefond, eller så att säga hedgefonder överhuvudtaget ska vi nog säga. För de där sitter integrerade med varann, och därför har man inte kunnat avveckla de här positionerna på det sätt man har velat. Och som sagt, vi har flaggat för att det kan vara ett bra tema för den här veckan som kommer nu. Och ha lite, ja, så att säga, finansiella upp- och nedgångar, så kan man väl uttrycka det om man vill vara snäll. Eller violblyg kanske vi snarare ska säga. Men vi kommer tillbaka till det här med de här finansiella förehavandena. Men de är ju så att säga ganska intimt kopplade med själva, ja, så att säga, Swedbanks göranden och låtande. Och det verkar ju som att det är påtagligt bråttom. Att det är påtagligt bråttom, det märks också i det uttryck som blir allt mer tydligt i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Det är liksom inte mycket att tvivla om längre, eller tvivla på. Det är överhuvudtaget inte möjligt att missa det egentligen om man saktar in lite grann i tanken och betraktar vad är det egentligen. Jag ser, vad kan syftet vara med att förmedla den här informationen?
Vad är den opinionsbildningsmässiga värdeladdningen på det här budskapet? Vilka effekter är det här tänkt att skapa hos vem? Och det är bra ihåligt nu i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Det är alldeles uppenbart att det är stackel påtaget. Det går så tvärt emot som det överhuvudtaget kan gå. Det är möjligtvis att det kan gå snabbare då om det. Men riktningen är precis tvärtom mot vad den har varit då. Och det är naturligtvis bra och det måste ske. Det måste till i det här läget. Vi står inför omvälvande tider och vi är väldigt väl förberedda naturligtvis som så att säga sitter där vi sitter i det här landet. Vi som har så att säga en problemformulering, men sen är det ju en massa andra människor som har en något avvikande och då gäller det att få med dem på vagnen här nu helt enkelt. Det är många människor som måste vidare, det är så, och vi måste göra vår del i den här saken. Och vi kan väl säga så här att om vi tittar in i USA så är det ju naturligtvis ett gytter med händelser i den amerikanska inrikespolitiken och då företrädesvis fortfarande kring det här presidentvalet som är vad det har varit, höll jag på att säga. Men det är ju så att det där är ju på intet sätt någonting som är avslutat. Det är ju en närmast oändlig räcka med instanser nu som har tagit tag i den här frågan. Hur gick det här till egentligen? Vad var det som egentligen hände? Hur har man säkerställt då olika kedjor för att behålla säker valsäkerheten och så vidare? Och hur har poströsterna räknats? Och har det varit riktiga poströster det här egentligen? Och har det förekommit elektronisk påverkan och ja, elektroniska interventioner från främmande makt och så vidare och så vidare. Så det är ju, alltså på alla upptänkliga sätt har man då ja, fuskat helt enkelt. Eller det hävdas ju att man har det och det återstår ju att bevisa naturligtvis. Men den typen av bevisning är ju inte sällan av teknisk natur. Så det blir ju så att säga vad det blir. Och har det förekommit på ett ställe, ja då är det som det är helt enkelt. Och det kommer ju naturligtvis att visa sig här inom en inte alltför avlägsen framtid. Och det kommer att bli oerhört turbulent som till en följd av detta då. Och vi har ju här i Sverige en så att säga mediakår, eller haft en mediakår i alla fall, har det fortfarande i och för sig. Men numera tvingade till att bete sig lite annorlunda då. Eller egentligen överdriva det de gjorde tidigare. Det är vad de har blivit tvingade till nu. Så alla ska se att det här är ju faktiskt rena jävla kalanka. Och ingenting annat. Och ja, det känns ju rätt så bra att då vara konspirationismens härförare i det här landet. Måste jag säga, det är bra att ha gjort det man har gjort då, känns det som. Och det är faktiskt glädjande att se alla er, för det är ni som är förtjänsten, så att säga, i det här. Det är helt otroligt. När man i USA då i högsta domstolen så att säga nekar att det här, vad ska man säga, Judicial Watch då med Tom Fitton ska få ut handlingar gällande Hillary Clintons e-mailhistorier då och de här vidare grejerna då. Då får man tänka lite grann, för hur ska det här spelas då? Egentligen för att nå rätt opinionsbildningsmässiga effekter i förhållande till rättssystemet då och rättssystemets gång. Eller så att säga den processrättsliga hanteringen av olika individers göranden och låtande. Och då är det väl så att den här John Durham, han har ju faktiskt ett antal utredningar igång. Eller en utredning med ett antal delar då i vart fall. Och det här kommer ju leda till brottmål. Och man kan väl säga så här att det spelar ju ingen större roll om Judicial Watch får avslag på det här. Om Durham ändå är på bollen med de instanser som har lagt ner utredningarna mot Hillary Clinton. Men det måste så att säga gå i rätt tågordning.
Det måste säga fastställas att de har betett sig på ett moraliskt tvivelaktigt sätt eller ett lagstridigt sätt först i den delen. Och inte ta, så att säga, den andra vägen i det här. Så, ja, i rätt tågordning då, om man säger. Och ja, de här cheferna då på FBI, CIA och ett antal på justitiedepartementet, de är ju naturligtvis i märket big time, och det är ju vad man kan säga då, den grundstenen eller hjärtstenen i den här delen, i den delen alltså då. Och sen kommer allt det här andra ovanpå i det här. Men det är ju som sagt, det här måste man planera noga strategiskt, och det är en grannlaga uppgift och låter sig inte göras hur som helst alltså. Men för att enklare förstå det så måste man tänka efter lite långsamt, och hur egentligen här nu alltså. Vem ska göra vad? Och det är naturligtvis lätt att rusa med känslan, och man vill ju se arresteringar då, och helst ska de vara hängda i förrgår och allt vad det här är för någonting. Och det, men det är alltså ingenting som skapar en situation framgent som någon av oss egentligen önskar, om vi tänker efter lite. Så där, det är ordnade former är och förblir bättre. Det är ingen bra idé att handla i affekt på så vis. Det är så uppenbart faktiskt. De flesta klarar av det här som jag just beskrev. De klarar av att förstå att ja, det måste ju liksom finnas ett fundament. Det måste finnas en rättslig grund att utgå ifrån, så att säga. Eller som man säger på amerikanska eller anglosaxisk terminologi, så att det finns legal standings någonstans i det här. Och är det då fastställt att de här gökarna på CIA och FBI och så vidare har betett sig klandervärt, då är det ju så. Och sen har man det att utgå ifrån alltså i de här sammanhangen. Det är, de har betett sig fel, och det här fel, begångna felet, det är ju liksom vad det är. Att hålla på och ge sig på Clinton i det läget, det är liksom ingen bra tågordning då, helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Det är naturligtvis så att den här Delawarean candidate då, han håller sig med de här tre strecken, och det har väl alla sett då, och det är väl någonting att tänka på. Det finns andra företag som har såna här tre streck också. Och det verkar vara något som går igen i olika sammanhang. Det är någonting som omvärlden har börjat notera, att det där är ju märkligt alltså. Och dessutom kommer han då från New Sweden, den här tralljöken, eller vad vi ska kalla honom för. Det är svårt att interagera med honom naturligtvis. Och även om han är så att säga i ett själsligt beklagligt tillstånd. Men ändå, vi får mala på i den delen. När det gäller svenska och svenska förehavanden i det här, så börjar det bli lite speciellt när de här dödsobligationerna som slutar en miljardförlust då, och förvaltarna knutna till obligationshärvan. Och det här är ju någonting lite speciellt då, när man börjar göra finansiella instrument då av den här typen av obligationer. Då kan man säga så här, då måste nästan någonstans så här, att döda människor, sen är det skuld och inblandad i det här, och skulden, ska den följa med då till himlen, eller hur är det här egentligen? Hur egentligen är det här? Och det här är ju som sagt delar för att människor ska få den större förståelsen för den roll som det här valutafinansiella systemet spelar i all omvärldsutveckling, all utveckling vi ser. Det är ju väldigt lite saker eller få saker som egentligen inte är påverkade av ekonomi och den ekonomiska utvecklingen. Och många är ju lite förfärade över det här med att det ligger då en vinst, säger man då, i att ha den här migrationen. Och det är ju alldeles förfärligt, tycker många då. Så här. Men det är ju icke desto mindre sant, och för systemets vidkommande så är det en vinst.
Så när en ekonomiprofessor säger då att man vinner på det här, systemet vinner ju på det, naturligtvis. Det blir en skuldtillväxt, och skuldtillväxt, det är vad tillväxten är för någonting. Det är så. Och det måste man ha klart för, så man får inte se det där att man tycker att det ska, alltså pengar är tillgångar, är skulder. Pengar består av skulder, räntebelastade skulder som kontrolleras av en enskild part. Det här måste man liksom ta med i beräkningen. Man får inte bara titta liksom att nu är det skattepengar och lalala, liksom. Det nej. Alltså den ekonomiska teorin, eller så att säga, eller ekonomisk teori överhuvudtaget, bygger ju på att man inte tar hänsyn till vad pengar är för någonting egentligen. Och vad det implicit då innebär, eller vad det för med sig för någonting för den övriga utvecklingen. Det är ju liksom det all ekonomisk teori bygger på, det alltså. Och ändå är det så att det är det som är det helt avgörande. Och det tar man inte hänsyn till. Så man kan säga så här, att det är inte bara professorer i planekonomi som verkar ha varit lite hjärndöda genom tiderna. Så där. Det har varit några till faktiskt. Och det finns fortfarande en inte obetydlig andel människor som inte heller vill kännas vid det här. De vill helt enkelt inte tro att man inte kan ha oändligt mycket räntekostnad på en ändlig planet. Så är det. Då släpper greppet av valutans beskrivande förmåga. Det är bara så. Men som sagt, det är mycket, mycket speciellt. Svenskhet naturligtvis, att hålla på med dödsobligationer då, med livförsäkring och såna här grejer alltså, och göra finansiella instrument av det, och det är ju fantastiskt, och människor förlorar massor med pengar, och ja, det är de tiderna nu så här i påsktider, då kommer människor att förlora mycket pengar, och de mesta av de här pengarna är naturligtvis ingenting alls, och eller alltihopa rättare sagt. En obetalbar skuld är ju trots allt obetalbar. Och ja, så är det inte mer med den saken. När vi kommer här hem då, så kan vi ju konstatera att covidiotin har ju tagit lite olika spår, ursäkta, i de här sammanhangen. Men opinionsbildningen är ju rätt massiv nu, kan man säga. Det är ju inte så mycket att tveka om. Alltså klart, det är ju fortfarande lite åt det gamla vanliga hållet. Men sen så kommer de här over the top-argumenten, så att säga, där den reflexiva kontrollen gör, eller är precis tvärtom alltså. Folk tror ju liksom inte det här med covid-pass och sådär, det går inte hem någonstans. De flesta fattar ju liksom att det där är en diskrimineringspryl och någonting helt annat. Och väldigt många människor har ju faktiskt börjat förstå nu att, ja men om nu inte det här vaccinet skyddar mot viruset, utan man blir sjuk ändå. Det skyddar inte mot smittspridning och så vidare. Men vad är det egentligen bra för då? Så vad fyller det för syfte? Och det här växer ju på då i den här stackelverkstan då, och det dras åt hårdare och hårdare, så det blir ju bara mer tydligt. Och det kommer vi komma fram till då, vad som har hänt då sen i förrgår, alltså det går ju otroligt snabbt nu alltså. Det är ju otroliga mängder stora och omvälvande signaler som kommer, även via de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna som vi kan se. Det är fantastiskt kul att se att ni greppar det här snabbt och bra, och en del är riktigt kvicka, måste jag ju säga. En del är jättebra. Jättebra, verkligen. Välfunnet på många håll bland kommentarerna. Väldigt bra. Och det här är någonting som människor läser, de här kommentarerna. Och som ni själva ser, det kommer då mellan varven, och kommentarer om att det här var en bra tråd. Och så kommer de gamla vanliga trollen för att visa då att det här är någonting som man ska aktas för. Men vi får tacka trollen för att det är ju så här, är lite av en kvalitetsstämpel. Har man inga troll på, då för man ingen, så att säga,
debatt värd namnet i förhållande till verkligheten. De här är ju vad de är naturligtvis. Och EU stoppar exporten av AstraZenecas vaccin. Det är ju någonting som kommer naturligtvis gynna familjen Wallenberg. Något helt fantastiskt. Och ja, vad ska man säga? Det är mycket nu som kokar in på samma gatuadress av den geopolitiska utvecklingen, det får man säga. Det är väldigt mycket. Och fortfarande inget namn. Inget namn, det var tyst. Det är lite speciellt ändå, får man säga. Alla vet att telefonerna har med avlyssningen att göra. Det vet alla. Alla vet att AstraZeneca, det är vaccinet. Och så vidare. Det står inte långt ifrån dörren. Det är säkert. Ja, och vad ska vi säga? Kamala Harris i USA, då får ju ta ett annorlunda ansvar, och det som börjar kristallisera ut sig i det sammanhanget, det är väl att Kamala är rätt hysteriskt i lagd av någon märklig anledning nu. Hon har ändå varit åklagare hur länge som helst. Jag menar, en åklagare, nu håller de på som en fnissmödis, hysteriskt gapskrattande. Det är ju märkligt. Kan inte någon av hennes, ja, ska man säga, kommunikationsstrateger påpeka att det där väcker inget förtroende? Det där verkar ju bara galet, helt enkelt. Det rusar hit och dit med känslorna där uppenbarligen. Det är ju märkligt. Eller också är det inte så märkligt. Faktiskt. Det är det ena eller andra. I den delen. Och jaha, vad... ja. Militärkuppen i Myanmar hoppar vi till, naturligtvis. Det är Sverige insyltat. Det har vi gått igenom hur mycket som helst med allt ifrån rösträkningsmaskiner till... ja, Eriksson närvaro och så vidare och så vidare, allt det här. Och man har avlyssnat och hjälpt lite, alltså, ja, och Carl Bildt och så vidare. Men det där har ni, ja, och varför gör inte omvärlden mer för att stoppa det dödliga våld som drabbade demonstranterna i Myanmar? Det är en fråga som både Aftonbladets Wolfgang Hansson och DNs Wolodarski försöker reda ut. Och de är överens om svaret då, det är Kina och Ryssland som gör att det här inget görs då. Ja, vad ska man säga? Det kan man ju kanske säga. Men det är väl lite halvjönsigt eller så. Men eller övertydligt ska vi väl kanske säga att det är, om vi vill uttrycka det så. Det är i alla fall ingenting att... De skriver ju massa olika saker naturligtvis. Förslag från FN om en militär insats skulle stöta på patrull från stormakterna i säkerhetsrådet direkt, och USAs aptit militära äventyr utomlands finns inte längre efter invasionen i Irak 2003. Som vore det något dåligt då, eller? Jaha, ja. Och sanktioner och fördömanden är viktiga, men tyvärr helt verkningslösa mot militärjuntan, skriver Hansson då. Och ja, det är... bortom pinsamt. Och rimligtvis så förstår Wolodarski och Hansson och gänget här att det här är helt hopplöst alltså. Det är Dagens Nyheter är vad det är, och naturligtvis välstacklat nu, och det är även Aftonbladet. Vi kanske ska hålla oss till att det är väl sagt, även om det kommer så att säga, ja, som av det gamla snittet eller typsnittet när det gäller informationsinnehållet så, eller värdeladdningen då, så är det ju fortfarande bara så att säga, den måste styras skutan liksom hela tiden. Så man måste stötta ibland då för att inte giren ska bli för snäv, helt enkelt. Och det är noga, det här, det går inte att skjuta från en höft på det sättet.
Det måste gå i rätt takt så att opinionsbildningen befinner sig exakt där den ska befinna sig när nästa insats tar vid i respektive sekvens då. Och det här är någonting som vi har pratat oss tårögd, eller rättare sagt jag har pratat er till tårögd leda på då, eller om, vid, på kanske. Ja, gällande i vart fall. Det är en mycket, mycket annorlunda situation mot vad som någonsin har varit tidigare i ett kommunikationsklimat i det här landet. Det är klart att många saker går ihop och vi kan ju se när SVT tar upp att vem är Ghislaine Maxwell, helt plötsligt kommer det tillbaka här igen och då visar det sig då att det här åtalet har väckts då och det är en rad olika grejer och det här helt plötsligt började koka ihop. Det kokar ihop med allt ifrån rederier till underrättelsetjänster till hållhagsbusiness till pedofilhärver till trafficking till och så vidare och så vidare. Det är ett stort nätverk helt enkelt och ett stort verksamhetsområde kan man säga som går i varandra hela tiden. Och det är naturligtvis svårt för människor som aldrig har varit engagerade i någon som helst form eller haft något speciellt intresse för att ta till sig någonting annat än Mello och fotbollen och det här. Då är det ju inte så där jättelätt. Det har ju en ganska klar tendens att bli lite mycket om man försöker vräka på allt det här på en gång. Det är till och med lite svårt skulle jag vilja påstå att få något bra genomslag då, eller ja, så. Det tränger inte igenom helt enkelt. Och ja, det är möjligt då att det här vaccinet kan användas för en storskalig depopulationsinsats, skriver någon då, och en tidigare Pfizer-vd då. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt kanske, men ja, man får nog koka ner det trots allt. Vad är det, girighet som driver det här eller är det något annat? Är det religiösa övertygelser då om att ja, hinhåle är för jävla stygg alltså? Är det det? Vad är det som ligger till grund där egentligen? Vad kan det möjliga nyttosyftet vara för någonting? Och så vidare. Det är, annars kommer man gå bort sig här om man inte håller rågångarna klara för sig. Det är jätteviktigt när Berlin öppnar för religiösa sammankomster. Men nota bene då, om det är 10 eller fler ska man 2 dagar i förväg registrera sitt samfund, sin religiösa tro och minsann hos polisen. Men nu var det väl det här med åsiktsregistrering va? Eller är det någonting som är bra i en demokrati? Eller? Mm. Det är så långt gånget. Så att det blir motsägelsefullt hela tiden. Och det här kommer naturligtvis att gälla i en rad olika sammanhang och på en rad olika platser. Det dras så långt där människor kommer upptäcka, eller det dras ända dit till den punkt där människor kommer upptäcka att det är inget rimligt i det här. Det finns inget som helst rimligt någonstans i det här. Och det måste också rimligtvis bero på att någon har ljugit, farit med osanning. Det är inte rimligt att tro att inte vederbörande har varit medveten om det orimliga i det här. Och det här ska exponeras. Och det är det här folkbildningsprojektet handlar om, som vi kan se allt mer tydligt. Och det är ju lite sådär speciellt. Så har det aldrig varit. Vi har aldrig haft någonting annat än det här systemet. Aldrig, aldrig någonsin. Det har varit så i hur länge som helst. Sen, ja, jag menar, de gamla kungamakterna var ju liksom ingenting. Det var ju möjligt att det funnits någon kung som då hade så att säga en annan syn på tillvaron än vad som var gängse på den tiden. Men det är ju inte samma sak som att det i moderna termer kan uttryckas för att vara någon egentlig demokrati nu. Alltså, nej, det här är första gången i världens historia som människan faktiskt har chansen
att få ett rejält medbestämmande i tillvaron. Det är nu. Det är ju först när informationsrörligheten har förändrats så att den är istället horisontell istället för vertikal. Det är den tiden som har kommit till oss nu. Ja, och de gör ju vad de kan då naturligtvis med de här fact-checkers då, och det är ju lite roligt faktiskt, och man får ju intrycket av att det är väldigt panikartat och det här med att rensa plattformarna från osanning, alltså det är ju någonting konstigt där, och det är så överkonstigt därför att det, normalt sett så kunde man ju tänka sig så här att för det första så måste man ju förstå att det går ju aldrig att rensa dem helt och fullt, det kommer ju aldrig att gå, så det är liksom, det är ju vad det är helt enkelt. Men ja, det är ju också så då att det blir en prioritetsordning. Vilka uppgifter väljer man att välja bort? Varför? I det här, eftersom man ändå inte kan rensa bort allt. Då sätter man de här i en prioritetsordning. Och det i sin tur, ja, det kommer ju någonstans att landa i ett egen nyttosyfte med den här fact-checking-verksamheten. Och då kanske man ska bli lite misstänksam, ungefär som med det här, ja, religiösa sammankomsten, men ni måste meddela polisen 2 dagar innan liksom. Vi lovar inte att spara på uppgifterna. Mm, säkert. Det skulle ju de aldrig göra naturligtvis, och framförallt inte svenska polisen, det finns inte en chans. Skulle de vara så nedriga? Ja... Det här med, och det kan man ju säga så här, och om det är så uppenbart dumt och de ändå hugger, då får man nästan misstänka att då är det ett annat syfte med det här. Och återigen, det var inte så att Donald Trumps administration, eller den 45:e administrationen kanske vi ska uttrycka det som, eftersom det är det uttryck man har börjat använda sig av i, ja, så att säga, analogi med vad då den här sidan kallas då. Och ja, vi kan väl konstatera att man började inte den här 45:e administrationen utan att ha klart för sig ungefär vilka problem man stod inför och ha en färdig planläggning för att hantera de problem man bedömde fanns. Sen är det naturligtvis så att det kan ha varit så att det var mer än man trodde, men samtidigt måste man ha haft en rimligt relevant uppfattning. Och den rimligheten då, ska man säga, eller den relevansen gör ju faktiskt gällande att det vi står i idag är någonting som har planerats hela tiden för att så att säga komma till det långsiktiga målet. Så är det också. Och det är väl svårt att säga vad exakt vilka vägar det kommer ta härifrån vidare. Men en sak är säker, systemet är skuldmättat. Covidiotin kom till jorden, eller vad vi ska säga, av det enkla skälet att det här skulle döljas, helt enkelt. Och ja, vi får väl se vad det tar vägen nu. De här saneringsinsatserna mot den djupa staten, de är globala, det ser ni nu och vet nu, och det här kräver naturligtvis olika insatser som koordineras hela tiden. Den här, ja, herr Underlivsporslin, han får göra saker hela tiden som, ja, man kan väl säga så här, när inte demokraterna pallar mer Joe Biden-fasoner som är förlängningen på vad Donald Trump försökte åstadkomma under sin tid, då kan man väl tänka sig, då är det dags att ta in Kamala Harris då och fortsätta på Joe Bidens tappra värv, höll jag på att säga. Men ja, ni förstår, i samma andas mening helt enkelt kommer det att bli, men det tror jag ni kanske förstår ändå då. Jaha, och det riktigt långsökta är det riktigt smarta. Det är ju så att man måste planera, den som har längsta, djupaste planeringshorisonten, längsta planeringstiden eller
utsträckning på sin plan så att säga. Han kommer att fatta de bättre strategiska besluten, och hur noga det här är då så att säga genomarbetat, det är vad som avgör sen. Men det är hur som helst längden som är målsättningen, att ha det sista ordet, eller skrattar bäst som skrattar sist då, skulle vi kunna säga lite enkelt och svenskt i den meningen. Och då gäller det att tänka till helt enkelt i de här sammanhangen. De har uppenbarligen haft en bra mycket längre eller mer långsiktig planering än vad folk i allmänheten har då och förstår, och därför har de gått i land med det här hela tiden. Det går klart. Och det går fortfarande klart till delar, men i allt mindre delar, eller till allt mindre delar, ska jag säga. Vi har en speciell situation med Investor i det här. Det är ju lite, ja, bildvalen är någonting som man ska tänka på nu i de här sammanhangen. Det är så att en bild kan säga mer än 1000 ord också. Det är så. Och när man väljer Investor med Investor-loggan där då i ett pennställ, då kan man väl tänka sig att då, ja, då har man en avsikt med det helt enkelt. Och det handlar om när veteraner gör comeback i Investor och de föreslås till styrelsen. Och det är inte utan att man får intrycket att de ska försvara någonting då i vad som nu kommer. Så kan man ju tänka sig. Utan att vara allt för vidlyftig då. Det är så att det är dags att påminna sig om de här historiska grejerna och som sagt den här föreläsningen när det gäller då framväxten av det militärindustriella komplexet och den djupa staten i modern tappning. Den är bra att kunna. Det gäller att känna till de här Maxwell, Hambro och Wallenberg, hur de sitter ihop, och det är ju inte sådär så svårt som man kanske tror. Nej, det är inte så särskilt svårt alls. Så det, ja, man tittar på föreläsningen, ber vänner och bekanta titta på föreläsningen och läs kanske igenom de här grejerna på bloggen. Om man söker då på Hambro eller Maxwell, Hambro och Wallenberg till exempel, får man ju upp ganska så ordentliga beskrivningar på det här, som är då ännu mer vidlyftiga än mitt orerande då på den här föreläsningen. Och det kan vara bra att känna till det här nu, det kan man säga i alla fall. De här sakerna kokar ihop då, så att säga. Vi är tillbaka vid, ja, Maxwell och så vidare nu, och det är underrättelsetjänster och så vidare. Det är viktigt naturligtvis. Vi har mycket med det här religiösa som sagt, och man pressar på i den andan. Och ja, det är många som tycker att det här med religion, det är allena saliggörande, och religion kan ju faktiskt inte existera utan människor. Det går inte. Nej. Det måste dessutom vara två. Dessutom, Satan kan inte finnas utan människor. Det måste vara två, en som bedömer någonting annat, en handling då. Det är återigen så att det här med språket är otroligt viktigt. Och det är därför man reviderar de här psalmböckerna till exempel. Frostenson och det här. Det är därför man lägger så mycket energi på det och tid. Det gäller ju så att säga att fördunkla eller skymma sikten hela tiden, så att man inte upptäcker vad som är gömt i öppen dager. Det är ju så också. Och Gud och allt och ordet och så vidare. Man kan ta Johannes evangeliet och titta där. Det är inte alls dumt. Och som sagt, det är inget negativt med detta sagt alltså om religion, utan det är ju bara så att de här, ja, institutionerna eller de här instituten, de är ju så att säga exploaterade av egennyttosyfte sedan jättelänge. Och det är liksom inget mer med det. Man har använt det som maktmedel, punkt slut. Och men religion är och förblir en enskild
företeelse och var och en har rätt till sin egen tro och sina egna känslor, så måste det vara. Men all den stund då man börjar generalisera och göra indelningar så här, då hamnar man snett på bollen. Då kommer det här också användas i polariseringssyfte för att ställa människor emot varandra. Längst ner då. Så är det också. Men det kommer att bli mycket bättre även i den delen. Och det tar lite tid bara. Och en del tycker då att, ja, vad ska vi säga? Det är värt att driva kanske med Sverige, sådär, och men Kina tycker ju att det är kanske, ja, dags att betala tillbaka lite för det här de senaste par hundra åren eller 200 åren eller sådär. Det tycks vara någonting som ligger dem varmt om hjärtat numera, och man inför då i Hongkongs valsystem vissa små förändringar, och det rapporterar BBC med hänvisning till kinesisk statsmedia. Och målet med reformerna är enligt BBC att bara patriotiska personer ska kunna kandidera till maktpositioner i Hongkong. Jaha, det är ju, TT beskriver att kritiker har beskrivit förändringarna som spiken i kistan för den tidigare brittiskkontrollerade regionens demokratirörelse. Ja, den här freds- och demokratiutvecklingsnojan som väst har lidit av under ett par hundra år här nu. Ja, det är väl vad det är, va? Skulle man kunna säga. Det är ovanligt fredligt på sina håll där man har bedrivit den här typen av verksamhet i, ja, Libyen eller Syrien eller något annat sånt där. Irak och så vidare. Det har ju blivit jättebra helt enkelt. Så är det ju. Och ja, det röstades igenom då med, enligt South China Morning Post, med de blyga siffrorna 167 mot 0. Mm. Man kan säga så här, de driver öppet med Sverige, och i det här fallet är det Omni som kommer med den här. Omni verkar få klä en del skott för sina förehavanden faktiskt, som verkar vara tvingade att skriva både det ena och det andra nu, som gör att de själv framstår som lite lätt tvivelaktiga kanske. Och ja, när man svenska medier är stacklade att erkänna att Kina driver med svenskarna, ja, då har vi ju kommit någonstans faktiskt. Det är faktiskt så att Kina är ingen koloni längre, och det är stora delar av den kinesiska statsförvaltningen är naturligtvis korrumperad, och det, hur det har gått till, det kan vi ju se tillbaka till i, om det var i förrgår då, när säkerhetspolisen ger den här sexpunktsbeskrivningen för hur det här går till, och man så att säga värvar ryssar och kineser, värvar svenskar då, och ja, blir då spioner i de här sammanhangen, och det handlar om informationsinsamling och, eller öppen informationsinhämtning oftast då och så vidare, och hur man så att säga försöker styra de här genom antingen hållhakar då eller muter eller vad man nu, man, ja, tar reda på, man kartlägger individer och tar reda på deras svaga punkter och så vidare och så vidare. Och det här är ju naturligtvis någonting som, det är ett standardförfarande, skriver Säpo. Och vi kan väl säga så här att Säpos samarbete med Ericsson och FRA, det får vi nog anse vara rätt så väl etablerat helt enkelt. Och den verksamhet som Ericsson har bedrivit i de forna kolonierna, eller inom kolonialväldes hegemonin då, ja, den verksamheten får nog ses som tämligen omfattande. Helt enkelt. Och att det här som modus operandi är ett standardförfarande då. Jag vill nog påstå att det gör nog gällande att det här är deras eget, eller deras egen arbetsinstruktion som säkerhetspolisen nu beskriver. Det här är ju exakt vad de själva har pysslat med i alla tider. De här fantastiska uppfinnarna, de har ju faktiskt, ja, de har bergis stulit fler än en enda immaterialrättslig tillgång. Det tror jag. De har nog snott ett par stycken faktiskt. Och ja, det är ju som sagt den moral som råder, som har varit gällande. Och den här kommer föra med sig att omvärlden
har en fallande förtjusning gällande Sverige. Å andra sidan, vad ska man säga? Ingen kan ju anklaga oss för att inte ha gjort vad vi har kunnat när vi har stått här och orerat år ut och år in och påtalat att det här är faktiskt vad som sker och det här är kärnan i de här delarna. Det är liksom ingen snack om vart eller vem har telefonkontrollen helt enkelt. Och så vidare och så vidare. Det är ingen annan som har pysslat eller styrt avlyssningen på det sättet. Det är bara så. Och de moderna krigets beståndsdelar är vad de är och informationshanteringen är vad den är storleksmässigt i förhållande till de övriga två delarna. Så det finns egentligen inte så mycket att be för i så motto. Det här är viktigt att hålla i minnet hela tiden. Och som jag sagt så är naturligtvis opinionen det som avgör i de här sammanhangen. Och då måste man kanske spela upp det här och för dramaturgins skull etablera olika kulissartade betingelser och sådär. Man kanske till och med måste spela upp risken för en väpnad konflikt i något sammanhang. Men det kan man ju säga så att de väpnade konflikterna som man bullar upp för nu, de har ju liksom ingen militärstrategisk eller inget militärstrategiskt nytt och syfte på det viset. Det är liksom vad ska hända sen då? När de har krigat och någon har vunnit och någon har förlorat eller kanske de aldrig vinner eller förlorar eller båda förlorar eller whatever. Vad ska ske sen? Helt enkelt. Den långsiktiga strategiska militära planeringen måste liksom ha någon tanke bakom. En bakomliggande tanke helt enkelt. Och det där är ju alltid samma visa. Just nu är det då tjafsigt om Taiwans luftrum. Och ja, det är väl som det är. Men å andra sidan kan man säga så här, elektroniken idag är vad den är också. Så vad man ser och hör då, det är kanske inte alltid vad man ser och hör. Så kan man säga. Utrymmet för att manipulera har ökat dramatiskt också. Det är liksom inte bara på internet och på YouTube som man kan hålla på och göra gubbar som aldrig egentligen har funnits eller göra flera upplagor av samma sak eller göra en person som ser ut att göra någonting som inte alls har gjort den där saken. Och så vidare sådär. Och det ska man tänka på. Det gäller även när det gäller krigföringen här på så vis. Och någonstans så måste ekonomin komma in i det här, för det är det handlar om någonstans då. Och ja, det här med guld är ju vad det är till exempel. Guldmarknaden består av guld och inte guld. Fast det här inte guldet kan vara torgfört som guld. Och den delen som är guld av guldmarknaden är jätteliten. Den är ju mindre än 10% alltså. Resten är inte guld. Alltså pappersguld. Och det är ju speciellt. Det här pappersguldet i sin tur, det har utgjort säkerheter för vidare lån och så vidare. Och alltså nya skapade pengar och så vidare. Med räntekostnad. Och det där kan bli lite dåligt med tiden helt enkelt. Eller det kan aldrig bli något annat än dåligt. Det är bara en tidsfråga innan det där blir jättedåligt faktiskt. Och ja, ska vi säga så här. Påsken är ju gul i alla fall. Det kan vi ju säga. Och det ligger någonstans i tiden det här. Och det här sammanfaller dessutom i tiden med de här historierna med hedgefonderna. Så det kan bli intressant faktiskt. En annan intressant sak, det är ju då att de här Green Carrier och så vidare och bolagen bakom de här har tappat massa plastanker en gång i tiden. Sådana som vi hade på Vattenfestivalen till exempel. Det är ju speciellt ändå alltså. Och ja, sånt här kommer upp nu av någon anledning i medier som Business Insider som får anses vara då en rätt så djupa staten trogen publikation faktiskt. Vad vill man åstadkomma med det här liksom?
Och man kunde mäta hur saker strömmade då, med hur de här flöt då på haven. Så det kan vara bra om man ska så säga kanske ja, förorena något, eller om man ska ja, kanske få ett utslag på radioaktivitet eller whatever. Liksom, man kan ju göra massa fina saker med det där om man är lagd åt det hållet. Om man har klart för sig hur de här strömmarna går till exempel. Och så vidare. Men ja, som sagt, de här med båtarna, det är ju en speciell tilldragelse i det här sammanhanget. Så i det här sävstiket så går det naturligtvis kablar också då, för säkerhets skull. Och ja, vad ska man säga? Det är ju speciellt. Vem som har hand om transmissionen behöver vi ju inte prata så mycket om egentligen. Det är ju samma gamla vanliga. Och sen spelar det ju egentligen ingen roll vem fan som äger kablarna om någon annan äger transmissionen. Det är liksom, alltså växlarna i ändarna. Det är ju bara så. Och det är kanske värt att beakta just nu. Men för säkerhets skull så har man ju oftast sett till att Telia äger en stor del av de här då. Eller så äger man det bakifrån också sådär. Så att, jaha, och varför ska människor lita på vetenskap framför religion? Det är, kan man ju fråga sig. Båda går ju att missbruka. Och är det någon som har ett sånt starkt nyttosyfte eller så stora ambitioner att den måste till varje pris gynna sig själv på andras bekostnad, ja, då kan man räkna med att både vetenskap och religion är korrumperade inom en snar framtid. Och det får man tänka på. Det får man inte strunta i det. Liksom. Vetenskap är liksom ingenting som man får ja, saklöst acceptera bara för att. Och det är klart att det är naturligtvis en av anledningarna till att man har så att säga gjort den svenska befolkningen så överhetsskygg. Alltså. Den svenska befolkningen har ju alltid blivit liksom, ja, lite underdånig när det kommer någon med skärmmössa. En Sjökvist typ, handlare Sjökvist liksom. Det har ju alltid varit på det viset. Alltså. Överheten då, liksom ducka. Och jag är klart att i Norrland har vi till Indien. Om vi förstår att rätt utnyttja det. Och det var ju det gick ut på. Det har ju liksom handlat om att inpränta överhetsskräcken i befolkningen så att den blir foglig och lydig hela tiden. Det är dåligt att inte tro på systemet. Det är dåligt att tänka fritt. Det är mycket större att tänka rätt enligt innanför mallarna. Det är mycket större med gränser än vad det är med obegränsat. Jaha. Eller också är det ju inte det. Det är kanske som det låter istället. Det skulle kunna vara så faktiskt. Ja. Och det här förstår ju ni. Och allt fler. Med oss. Förstår det här. Och det är ingenting som den djupa staten uppskattar faktiskt. Och för 6 månader sedan så ansökte AstraZeneca om rebranding eller så här, namnbyte på vaccinet. Och man kan väl säga så här att AstraZeneca har nog inte haft så mycket större handlingsfrihet än vad Ericsson har haft. Och Ericsson vet vi ju har stått under, om vi inte ska säga allmän uppsikt så kan vi i alla fall säga amerikanska justitiedepartementets uppsikt sedan den 10 november 2019. Och man visste ju, och just då var det ju när den här covidiotin dök upp. Men att tro då i det här läget att då från Investors sida och följaktligen då från den andra sidan också. Det är ju inte så att man från amerikanska justitiedepartementet inte kände till vilka intressen som låg bakom Ericsson i det här. Så var det ju inte. Och man klarade av att se att AstraZeneca fanns nog innanför den sfären trots allt då. Ja, det får vi räkna med att man gjorde. Och i och med det
så måste man ju ha vidtagit mått och steg också om man har planlagt det här. Och dessutom vet vi ju då att redan 2018 så skrevs den här exekutivorden angående valfusket. Och den i sin tur har ju bäring på att när valet väl kommer då måste man ha kontroll på telekominfrastrukturen. Och redan där hade man alltså koll på AstraZeneca. Det hade man redan 2018 och så kan man hålla på så här och plocka sig bakåt. Och man ser då att nej, men de har haft koll på det här varenda minut. Från början till nu. Och helt säkert följer det här en given spelordning som har varit strategiskt planerad. Så är det också. Men det är ju en känd devis då att överraskningsmomentet är vad det är. Och det är ingen finess med att tala om det här innan. Och då kan man få såna här små påpekanden då i olika former. Att man ska inte springa för långt och föregripa händelserna i det här opinionsbildningsmässiga klimatet. Och det må ju vara som det är med det. Men vi får ju faktiskt också resonera som vi gör. Att vi tänker ju främst se till att det här blir rätt för alla. Men sen tänker vi se till att det här blir så att säga inte, vi ska inte bli några exploaterade hackkycklingar heller. Inte mer än vad vi absolut måste bli och vad som är nödvändigt i förhållande till den kommande utvecklingen. Det är bara så alltså. Vi har gärna vårt land bra för första gången i människans historia. Det är så vi vill ha det. Och vi vill ha samarbete med vår omvärld på lika villkor. Och inte behöva hålla på och ljuga om allting hela tiden för att täcka för vad som förut har varit. Det är bara så. Och det är ju kanske ingen svensk paradgren riktigt den här veckan ut. Det, men sen kanske det blir det. Men alltså, med lite skämt åsido, alltså vi får faktiskt ta och skaffa oss en moralisk hållning värd namnet alltså. Och moral, det är alltså den känslomässiga kompass som vi orienterar oss ifrån. Eller utifrån. I förhållande till vår omgivning. Det är så. Och vi utan moral, ja, då finns det ingen etik överhuvudtaget. Och svensk moral, ja, det är vad det är det faktiskt. Och det är naturligtvis, det blir ju inte särskilt bra om man så att säga gör som statsmakten har gjort, alltså underkuvar befolkningen mentalt. Det blir ju excesser. Det kokar ju över i andra ändan någonstans hela tiden. Och där får vi de här helt sjuka utvecklingstendenserna. Vi är ju liksom världsledande i helt människofrånvända grejer. Av en anledning. Och alltså, moral är inte någon parameter som saknar delaktighet i det här alltså. Det är bara så. Och ja, ni känner ju själva till hur det här odlas genom åren eller över tid. Det finns en anledning till att det gjordes just som det gjordes. Ni vet vilka influenser som kom under vilka perioder. Vi är ju liksom en galjonsfigur i så motto på skeppet Sverige då. Eller ja, det här. Vad vi nu ska kalla det för. Det är ja, inte bara Sverige som får någon förtjänt släng av sleven. Det får även Kanada. Och man ger nu så att säga, rätt otrevliga puckar till Trudelutten då. Och naturligtvis så kommer snöflingorna i en stridström från himlen. Och tycker fördömande att Kina är jävla svin och så vidare och så vidare. Men man ska väl tänka sig så här kanske i det här. Och när EU till exempel talar om för Hennes och Mauritz att man kanske ska hålla näbben stängd lite grann istället och ligga lågt.
Då det är naturligtvis otrevligt för familjen Wallenberg och allt det här med. Men det kommer vi tillbaka till. Men man kan tänka sig så här också. Om man ska ta ur så här kanadensiska perspektivet och att de beter sig så, det man ändå får kalla för illa i förhållande till vad kineser vanligtvis uttrycker sig i termer av då. Det är så, det är lite nästan vanvördigt. Och vad beror det här på då liksom? Och kan det vara så här rent utav att den här verksamheten som västvärlden har bedrivit i Kina under då ett antal hundra år, kan det vara så att det finns information och dokumentation på företeelser och händelser och utvecklingsförlopp och så vidare i Kina då, som de här kolonialväldesintressen har ägnats åt, alltså förehavanden som inte är så jävla smickrande? Kan det vara så att de till och med har sytt ihop de här grejerna fram till idag, så ingen ska behöva tvivla på det? Och kan det vara så här också att man kanske till och med tycker att när man säger att när man har slutat tjafsa om slavarbete och skit, alltså de vet också vad som har varit från sin egen bakgård. Skulle verkligen all dokumentation kring det här, herr Heckschers benägna bistånd till trots då, att man inte kunde skriva Ostindiska kompaniernas historia därför man brände bokföringen. Det där. Och ja, nej. Jag tror inte man har lyckats bränna varenda papper. Det är små möjligheter faktiskt. Det måste ha funnits någon enda kines måste ha funnits som begrep vikten av att skydda sig själv och se till att ha hållhakar kvar på motparter och så vidare. Någon måste det faktiskt ha funnits. Och ja, förr eller senare kommer det komma fram, och i det här läget känns som att det är nog snarare förr eller senare, helt enkelt. Ja, det är så mycket som händer på det viset, och ja, inget säljläge när börsen stänger, säger då Dagens Industri, och vill på något vis inte att man ska sälja aktier då på Nasdaq OMX, och det är påskägg på bilden också, så, och Nasdaq OMX då i samma fotomontage där. Det är ju lite speciellt skulle man kunna säga. Det var ingen påsksmällare vad vi kunde notera på bilden i alla fall. Men däremot så tycks det finnas någonting som ser ut som en babushka-docka i nederkant. Ja, lite till vänster i bilden. Men ja, man får väl tänka efter lite det här. De här bildmontagen nu är ju, så att säga, de har ett signalvärde också i de här sammanhangen. Och ja, Nasdaq OMX, det är ju då teknikaktierna först, och Nasdaq OMX finns i New York, och det finns i Skandinavien, och det finns i Baltikum. Och Nasdaq OMX kontrolleras av den gamla vanliga parten då. Vad man nu vill säga med det här då, det kan man ju kanske nästan räkna ut nu. Det är så att Greta Thunberg börjar ägna sig åt, ja, inte vulgariteter, men i alla fall lite märkliga historier. Och hon har blivit staty då i England också så där. Och som sagt, det är svårt att säga hur mycket hon ska få löpa gatlopp i det här opinionsbildningsmässigt, men det finns nog en god chans eller risk för att det här inte blir så där jävla roligt för hennes vidkommande. Men ja, frågan är väl egentligen om det överhuvudtaget har, ja, så att säga, någonsin. Men det återstår att se, helt enkelt. Det är ju i alla fall så att det där var väl i senaste laget. Och nu kan man ju säga å andra sidan då att då får man en otrolig hjälp att riva det här. Med hjälp av Greta. Få människor kommer bli ihågkomna för att ha förstört miljörörelsen lika mycket som Greta Thunberg. Det är alldeles säkert. Medvetet eller omedvetet. Hur som helst, det är ingen trovärdighetsgrej det här. Och
Och nu börjar hon så att säga bli lite lätt ekivok också. Men ja, det är, lämnar utrymme för massa elakheter naturligtvis. Men det kanske man ska ge fan i då nu. Det är ju som sagt, det är ju inte ens säkert att hon... Ja. Det är nog mest tragiskt helt enkelt. Och ja, det som är Joe Biden, det är, blir lyteskomik hela tiden annars. Det är så att Sverige samverkar med fel islam då. Fel islam, det var väl konstigt. Och det är så att vi samverkar företrädesvis med sunnisektoristiska extremister. Och märkligt nog så tycks det vara hänförligt till Mellanöstern då, eller då arabiska halvön, när Saudiarabien skapades då en gång i tiden, och det här var vid det Osmanska rikets fall då, och uppdelningen då enligt Sykes-Picot och med allt vad det nu innebär, och så här hur det här sedermera togs i uttryck i Balfour-deklarationen, och sen blev det världskrig, och sen ja, vart ju då mandatet Palestina då, som var tidigare tysk där, det var ju, men nu blev det ju engelsk och det brittiska mandatet Palestina, och där la man ju Israel då i det här. Och ja, men den här storyn, den har ni hört många gånger, men annars är det väl bara att skriva, ni kan skriva Rashid eller ja, vad som helst, eller ja, och, ja, Sharif kan ni skriva också i sökrutan på bloggen, så får ni upp den här historien då, hur det här gick till från början, och det är ju alltså en västerländsk skapelse det här. Från början till slut. Och märkligt nog så tycks vi då vara medverkande i de här kolonialväldesfasonerna. Och det kan vi ju säga så här, det kanske inte är någon sån där enorm överraskning om man ser till att familjen Heckscher till exempel fortfarande finns i shippingbranschen i Göteborg. Så, och finns på Handelshögskolan på tal om Maxwell och så vidare och så vidare. Och det var just den här familjen Heckscher som tyckte att man kunde inte skriva Ostindiska kompaniernas historia. Och det är ju liksom lite kolonialväldes business då. Så det här är ju liksom inte någon jättekluster på det sättet. Men det är bra ett bra koncentrat eller destillat i Sverige, det får man ju säga. De här fåtaliga människorna som så jävla många har att tacka för sitt lidande alltså. Ja, och vi kan ju säga att det är vår egen fänad att vi inte har så här fyllt vår roll som demokratiskt sinnade människor, utan vi har så att säga gått på det här egennyttiga i en allt för stor utsträckning. Jaha, och då kommer man fram till att svenska lagar tillåter ja, så att säga, övergrepp mot barn då, eller barnövergrepp. Att ja, de här förövarna då att hålla bilder då i molnet då, och det kan man ju säga är lite märkligt på det viset. Och ja, vad ska man säga, att ha utländska intressen som har servrar i Sverige, det blir ju lite av ett moln då kan man säga. Det blir i alla fall en något knöligare, det är ju som inte tillgångarna, så sådana är ju inte svenska. Och med andra ord så är det ju lite svårt att så att säga angripa det där. Det blir ju naturligtvis en, ja, vad ska man säga, juridisk komplikation då i det här. Men ja, det är ju, handlar om det svenska rättssystemet, det handlar om informationshantering, och omvärlden börjar nu upptäcka det här i en allt större omfattning, och snabbare går det också. Det går jättefort nu, och det kommer vi landa i. Ja, det kommer inte ta långt. Vi är ju redan i princip där då, så det är väl bara frågan om hur det här ska spela ut sig då nu. Och för att göra då det här ännu lite dummare, så kan AstraZenecas vaccin stoppas för dem under 55 nu. Och imorgon eftermiddag eller ikväll eller om timme eller om 25 minuter eller och så vidare, så är det, kan det vara något annat. Och det är ju jättespeciell, och ja, man talar i de här termerna nu om någonting som heter risk-nytta-balansen. Och det där är bra att fundera på, alltså, vad menar Tegnell eller Tengel nu egentligen? Vad kan det där egentligen betyda? Det kan man ju fundera på nu, och ja, det, man kan kanske
Om signalen kvarstår kanske man ska ge andra typer av vaccin till den åldersgruppen. Men vi får se hur utvecklingen går, säger han till DN i alla fall. Jaha. Och ja, som sagt, det här är ju inte ens dagsformen, det är timformen på det där. Alltså det ändrar sig hela tiden. Och ja, vad ska man säga? ABB bygger molnplattform som ska hantera eldrivna fordonsflotter. Som en förlängning på det resonemanget vi just förde. Och det har ni väl upptäckt nu i det här laget, att de här alla delningarna ligger ju liksom enligt, de ska passa in i ett mönster då så att säga. I det här, det är vi, och det här mönstret är de här perspektiven och sekvenser och såna här grejer. De sitter liksom ihop de här hela tiden. Och så ibland så att säga kliver man ut och så kliver man om igen då. Det är som att bygga pussel helt enkelt. Och man lägger då upp en bild på Ygeman och han vill att man ska betala ännu mer för elen då. Det är ju lite speciellt för ja, några timmar sedan då. Och ja, det är väl dags att fundera på vad som ska vara ledande här i världen. Och det är klart att samhällsnyttiga infrastrukturfunktioner ska kanske inte vara lyda under enskild vinstmaximering. Det kan man ju säga först som sist. Och ja, det här med att privatisera sådana funktioner, det är ju liksom vad det är. Det är hål i huvudet för samhället. Det är bara så. Och ingenting annat. Och det är ju inte så att per automatik är nödvändigt att en statlig eller av samhället kontrollerad funktion skulle vara sämre. Det handlar ju, det är ju en ledningsfråga helt enkelt. Alltså bland de människor som jobbar eller är verksamma i den enheten eller vad vi ska kalla det för, verksamheten då. Det är ju det, det är ju liksom en ledningsfråga hela tiden. Alltså det är ju trots allt, människor gör saker, gör uppgifter. Det är som om man flyttar en låda som väger 8 kilo från A till B, om man är privat eller inte, den flyttar sig varken längre snabbt. Alltså, ja, det är vad det är helt enkelt. Och det här kanske man ska, det finns ju någon sån här en mytisk grej kring det, det måste vara privat, då är det bra. Okej. Okay. Ja. Det enda man kan vara helt säker på det är att det drivs av ett vinstmaximeringsmotiv och att är bara så att säga ambitionen tillräckligt stark så kommer det uppstå korruption i närheten av det här. Helt säkert. Och ja, vi ser ju konsekvenserna av det. Och naturligtvis, DN måste dra en spade, hör jag på att säga, men en spader kanske, eller man måste kalla en spade. Och en Ingmar Nevius så gör sig till tolk för att så försöker Ryssland utnyttja stoppet i Suezkanalen genom att propagera för den norra, eller så att säga en rot längs den norra delen av Ryssland då, som är isfri i alla fall till delar av året. Och det är ju lite sådär halv speciellt då, lite halvbyfånigt skulle man kunna säga. Så de flesta ser ju nu vad den här DN-skribenten håller på med. Och det där blir ju inte så lyckat. Och handen på hjärtat så kommer ju inte till exempel, ja, om man nu ska fråga tyskar till exempel, så har inte de, ja, lust att betala ett enda öre mer för elen. Bara för att den ska liksom gå genom Ukraina. Det finns ju inte på en karta att de tänker göra. Vad ska man göra det för? De vill väl köpa den så billigt som möjligt. Eller? Jo, så är det. Och i ett underkännande att inte bli inbjuden. Det är ju bara för trevligt helt enkelt. Och ja, det är Sverige, det är våra klimatpolitiska rådet har lämnat en rapport som inte gick så bra och sen så blev inte Sverige inbjuden till Joe Bidens klimatmöte. Det är ett fiasko utan like och vad ska man säga, miljöpolitik till orden men inte i handling naturligtvis. Det är ju inte så att Hennes och Maurits
saknar barnarbetskraft i Bangladesh till exempel. Och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare. Men att de ställer till ett jävla väsen nu i samband med de här uigurerna. Alltså det är inte så, vad ska man säga, det är inte dubbelmoral, det är ju liksom, det är avsaknad av moral helt enkelt. Alltså det är en ohedlighet så att det är, ja, och är de benägna att stå och gapa så här över hela världen i en sån sak? Ja, men då är det vad det är, och då kan ni bara föreställa oss, eller vi kan bara föreställa oss hur illa det är i de här klimatsammanhangen. Det är ju ingen alls som tar Sverige på allvar. Inte minst utifrån vad Greta Thunberg har ställt till med. Och det är naturligtvis, hon är ju tvungen att flagga för det på det viset. Givetvis, eftersom den verksamhet som de facto bedrivs av svenska globala företag är någonting helt annat. Jag menar, det är ju liksom ingen som har svårt att komma ihåg att, vadå, folkfördrivningar Sudan till exempel. Var inte det Lundin som var inblandat där i de här grejerna? Pågår inte det fortfarande någon form av rättslig aktivitet kring det här och hur det här egentligen har gått till och tagit sig ut? Pågår det verkligen inte något sånt? Är det helt fel? Alltså att i det svenska rättssystemet skulle leda till några fällande domar i den här nuvarande tappningen, det kan man ju glömma liksom. Men det är ju faktiskt inte så, det här kommer inte gå i mål och landa så att säga i sista instans innan omvärlden har klivit in här med sin påverkan. Så är det, helt säkert. Man kan inte hålla på med folkfördrivningar och sådär. Och sen då hålla på med den hanteringen som har varit i de sammanhangen. Jag menar, men vad, miljörörelsen? Nej. Nej. Och ekonomin, det har ingenting med miljön att göra. Nej. Nej. Och tillväxtkravet är inte inbyggt i det valutafinansiella systemet i med räntekomponenten. Nej, är det inte. Då vet vi det helt enkelt. Tack Greta. Men i alla fall, som sagt, det kommer att bli vad det blir och det kan inte bli något annat heller. Och som sagt, det här yttras nu. Sverige blir alltså inte inbjudet till det här klimatmötet. Och det är ju så att säga så demonstrativt som det någonsin... Ja, och så vidare. Vi kan ju bara se då att... ja, vad fan får jag för pengarna? Det är ju, sa ju Leif Östling då. Och det är väl någonstans så här att man har kommit på då att... det som vi sa nyss då tycks ha haft lite genomslag någonstans. Och i så motto så kan vi väl säga att det kanske inte är så där jävla frivilligt alltid. Men det spelar ingen roll, för nu skrivs det vad som skrivs. Va? Och den här skattebetalarnas förening, den är ju någonting som faktiskt drar det så långt. Så säger man så här att Skattebetalarnas riksförbund ska verka för att vi betalar tillräckligt mycket skatt för att klara välfärden och att skattemedel fördelas rättvist. För ideologiskt motiverat slöseri med skattemedel är en stöld från folket. Och naturligtvis är det ju så. Men det här med att man då, ja, privatiseringarna är en stöld från folket. Ja, men det är ju så det är liksom. Att ge bort... ja, så att säga, avgörande infrastrukturella funktioner till enskilda nyttomaximeringsintressen, det är stöld från folket. Det är helt säkert. Det är ingen som kan komma och påstå att elen blir billigare bara för att vi privatiserade en massa grejer. Posten delades inte ut mer noga och fler gånger för att vi privatiserade när de kom. Tågen gick inte bättre bara för att vi privatiserade järnvägarna. Alltså, noga räknat kan man säga så här. Apoteket blev inte så mycket bättre av att bli privatiserat. Sjukvården blev inte heller bättre av att privatisera. Skolväsendet blev inte heller bättre av att bli privatiserat. Och så vidare och så vidare. Noga räknat kan man inte räkna upp något alls som blev bättre. Man kan däremot räkna upp en hel del människor som blev rätt mycket rikare på det här. Det kan man räkna upp. Faktiskt.
Och det är ju kanske värt att tänka på. Och det börjar ju tränga igenom. Men att det här tränger igenom i Expressen, det är ju liksom, säger vad det säger. Det är alltså CNNs strategiska partner. Det här är inte under några frivilliga former det här kommer upp nu. Det är alldeles säkert. Det är pärlband utan betalningsväggar på, ja det kan ni se också. Att det är bra mycket färre betalningsväggar just nu än vad det har varit på artiklarna. De går att öppna precis nästan hela tiden faktiskt nu. Och ja, naturligtvis kommer Folkhälsomyndigheten och säger att smittspridningen ökar i landet utom i Västernorrland då. Ja, som normalt sett brukar vara värst ute i de här sammanhangen. Men möjligen är det så att ja, en viss intensitet i påverkanskampanjerna, ska vi säga så här, de här ryska trollen då, eller kinesiska trollen då, som är de som säger, berättar hur det ser ut i verkligheten då, men som måste vara, ja, betalda av Ryssland eller Kina, de har väl haft en effekt då, kan man säga. Och ja, det är väl så att det är allt fler uppe i Västernorrland som tycker att det här verkar helt åt helvete. Och som sagt, Axel Oxenstierna sa som han gjorde, och ja, har de kört hårdast där under en fantomålder, ja, då är det naturligtvis där också det kommer att ske en förändring. Människor som är girigare och har varit mer påstridiga i den ändan och kanske rent utav flyttat till Stockholm kommer naturligtvis ha något svårare att släppa sina känslogrunder och värderingar, eller vad vi kan kalla för vanföreställningar då. I allmänt tal. Det är ju rätt så givet också. Och det här är ju väldigt trevligt då när de här demokratiska grupperna i, eller ja, eller en grupp på 27 demokratiska organisationer faktiskt ja, vad ska man säga? De säger, tycker att underlivsporslinet ska sluta med den här vårdslösa retoriken och se till att kommunicera med omvärlden istället. Och ja, och Ryssland i synnerhet då. Och som sagt, det blir ju bara så länge som de här grupperna står ut med Joe Biden som han kommer vara kvar. För när han får dem emot sig, då får han ingenting gjort alls. Då har han inte stöd i sina egna led. Och det andra sidan då, så att säga, det på republikanernas sida, där har han ju inte så mycket stöd helt enkelt. Det får ju vara Mitch McConnell då kanske. Eller så, möjligen kanske. Om inte Mitch McConnell till och med, så att säga, spelar efter ett givet manus han också. Vilket vi då inte ska utesluta. Och ja, det är många genom åren som har sagt att den här djupa staten är ett riktigt problem, och men folk har inte haft tid, ork, lust, whatever, för att ta till sig den här informationen. Och när SVT nu är tvungna att gå ut och skriva att Trumps antikroppscocktail på väg till Sverige. Ja. Det kan man ju säga. Borde ju vara kanske en grogg kanske där, men det låter vi vara därhän. I alla fall, det är ingenting de skriver frivilligt. Ingenting alls som de skriver frivilligt. Och det kan man ta som utgångspunkt. Så långt har det gått alltså. Och vidare så tycker underlivsporslinet då att han ska, ja, han sjösätter en grupp eller en verksamhet då som ska tillse att det här med vetenskap inte ska vara utsatt för politik. Och som vi var inne tidigare på, det här med religion och vetenskap, det här är ju någonting som vi tog upp tidigare då, och sen kom alla andra på att det måste de göra då. Så kom Joe Biden på då att han måste ha en sån här grupp då, för det är uppenbart att det där är ju bara liksom, ja, de får ett utredningsdirektiv helt enkelt, eller ska nå ett forskningssyfte eller och så vidare, och så vidare. Nej, skämt åsido. Men i alla fall då, det är så att det är klart att det där är styrt också. Det är precis som opinionsmätningsinstituten. De
är vinstmaximerande, de har en uppdragsgivare som vill ha ett visst resultat. Så det blir till att ropa så man får svar helt enkelt. Det är bara så. Ja, vi får väl se hur länge de står ut med här underlivsporslin då. Men ja, det kan ju vara det ena eller andra som gör att han viker av då, kanske. Och ja, FN då, eller WHO då, och ledarna för 23 länder, de vill ha ett globalt avtal, alltså ett samarbetsavtal, för att hantera framtida hälsokriser då, pandemier till exempel. Då kan man ju tycka då liksom att så konstigt att man inte haft det då, eller att det liksom inte har varit någon samverkan på det sättet. Och man skulle kunna säga så här, den här reformationen av FN som verksamhet, eller WHO som verksamhet, det skulle ju faktiskt med viss fördel kunna innehålla en sån del, en internationellt överenskommen lagstiftning som gäller, som inte kan exploateras av läkemedelsbolagen hur som helst. För nu är det ju de här enskilda intressena. Det är ju inte så där jätteseriöst att Bill Gates, ja, får order om att han ska stödja det här och det här, eller det ena eller andra. Ja, det är ju inte så att AstraZeneca och läkemedelsbolagen kan köra direkt, men det är ju nästan direkt ändå då. Men ja, omvägen över Arsenalsgatan är ju inte så där jättestor då, om man säger. Det är det ju inte. Men det är naturligtvis någonting som, det är ju inte så att de här länderna som motverkar den djupa staten inte kommer ta tillfället i akt att se till att juridiken håller tätt, är så motto. Någonting sånt här som införlivas nu, vid den här tiden, ja, det kan ju bedömas då av de här vanliga defaitistmänniskorna, då kan ju bedömas som, ja, nu blir det ännu värre, diktatur, okej. Ja, eller också är det ju inte det, eller också är det tvärtom alltså. Får man tänka efter lite här, vad kan det vara för någonting? Ja, och kommer man fram till det ena eller andra, ja, det är ju så. Helt enkelt, här i Sverige är det ju naturligtvis lite dråpligt nu när, ja, morgondagens pandemi, och då måste vi äta mindre kött och vi måste ha övervakning och vi måste ha nya vacciner. På TV2 i morse fick jag skicka till mig. Det är ju faktiskt fantastiskt. Det är bara svenskt så det räcker. Det är svensk påskhögtid på gång. Ja, det är också så att det här företagsstödet som den här pandemin har fört med sig har naturligtvis haft en rad olika syften, och ett av syftena skulle ju kunna vara då att man, ja, svälter ut företagen så mycket man kan, och sen när de behöver stöd sen efteråt så kan man flöda ekonomin med pengar som staten är ålagd att göra då när de får fel i de rättsliga prövningar som följer på de här obetalda stöden när man har fuskat så på ett så flagrant sätt att det kan omöjligt ha varit omedvetet. Det där måste man ha, så att säga, förstått. Det här, och sen måste man ju dessutom säga så här att, jo, men för det här stödet måste ju rimligtvis ha betalats ut för att företagen behövde stöden. Därför att man visste att den här ekonomiska nedgången, som i och för sig då berodde på det valutafinansiella systemet, eller beror på det valutafinansiella systemets inneboende funktion och karaktär och natur. Ja, det är ju en sak då, så att säga. Men för att kunna få lite effektivitet på det här så är det ju så att säga bättre att de får fan ta de pengar de har först då. Och sen kan vi hålla liv i alla fall en liten stund till med hjälp av de här stödinsatserna. Och det är ju som sagt ändå bara skulder som ska skapas. Och de kommer i alla fall aldrig kunna betala. Så det gör ju liksom ingen skillnad på det viset. Betalningsmedlet är ju värdelöst. Det är bara att det är inte så många som förstår att det är värdelöst. Ännu så länge. Men det lär ju kunna ändra på sig rätt snabbt. Om man säger så, den här påsken är väl en tid så god som annan för att utveckla den förståelsen.
Det kan man ju säga så här. Och ja, vi har väl som vanligt slagit ett slag för det här med vad som har hänt och vad den historiska aspekten innebär för någonting när vi kommer till det här landet och vem som har bestämt och så vidare. Det har vi ju varje dag, gör vi det nog räknat. Och vi kanske ska påminna om att när det gäller det här med kvinnlighet eller kvinnliga delen av befolkningen då ska vi säga, så ja, det är faktiskt så här konstigt, även om det låter otroligt. Alltså, så 1856 så startade då herr Wallenberg en bank som döptes till Stockholms Enskilda Bank, och det var en bra tid att öppna bank på då, så här, för då beslöt man att fruntimmer då skulle få bli myndiga och faktiskt få råda över sina egna besparingar, lustigt nog va. Och de här besparingarna hade ju då, ja, vad ska man säga, de hamnade helt enkelt på den här banken som startades just då. Och ja, det var väl ja, tråkig historia för dem då, eller? Eller hade de kanske koll på det här innan? Kanske hade de det. De hade kanske det. Och det är väl som det är, helt enkelt. Och det kommer inte vara annorlunda faktiskt. Det kommer att bli vad det blir. Med den saken, det har varit tillräckligt länge alltså. Och nu ska vi inte alla deppa ihop så här, och bara för det går lite snett för MeToo och såna grejer, vi ska trots allt se på varandra som individer, inte som i första hand en könsindelning. Så. Men det är ju själva fan att det ska vara så svårt att förstå, kan man tycka. Och det är ju tråkigt kanske för många att vi inte får vara kvar de här indelningarna. Det är ju många som är förtjusta i dem, och ja, som sagt, men motsägelsefullheten accelererar i folkbildningsprojektet, det kan vi säga, för det är nu Ygmans senaste här för 3 timmar sedan då, var regeringen, alltså Sverige, måste klara en fördubblad elanvändning. Och på förmiddagen så, ja, måste där. Men det är klart att det är ju trögt här i kalla Norden, djupt går kärlen och det här vanliga. Ja, och varför skulle vi gamla vara viktigare än unga, har till och med några kommit fram till, att det är ju jättekonstigt det här liksom. Över och under och ja, och den här nyttorelationen som han pratade om, Tegnell här, alltså nytta för vem liksom, är det, mäts det i liv då, eller vad? Vilka liv är mer värda då? Eller är det mindre värda? Eller är det annorlunda värde på livet? Eller hur blir det här? Liksom? Och vem bestämmer vilket värde någon har? Och så vidare. De frågorna är jätteviktiga. Och de är helt centrala faktiskt, för man ska kunna få ett riktigt grepp om hur det här ser ut i sin helhet. Och ja, det är till och med i Svenska Dagbladet nu. Och det kan man väl säga så här, det är ju en utvecklingstakt som heter duga. Det är bara på de senaste par dygnen här så är det ju enormt mycket som har hänt. Och ja, det är naturligtvis mycket beroende av vad som sker i USA. Och Donald Trump har lanserat någon egen sida där, den här 45:e. Då. Och ja, vad ska vi säga? Det är många som säger att det blir det ena och det andra, men vi vet ju inte riktigt vilken väg det tar. Men man har ju planerat det här, men man kommer ju under inga omständigheter att tala om vad det är man har gjort, för de för överraskningsmomentet är vad det är. Och all den stund som man är beroende av överraskningsmomentet så, ja, då kommer man heller inte tala om saker på det viset. Man måste till och med kanske spela upp en del blindspår för att kunna genomföra det här överraskningsmomentet. Man måste förleda de egna trupperna lite grann, för man kan ju inte räkna med att de alltid är särskilt tystlåtna. Sådana som vi har ju liksom ingen, ja, vi har ingenting att förlora egentligen, som vi ser det. Vi har ingenting av det här samhället som vi, ja, ursäkta, som vi egentligen, ja, är sådär jätteförtjusta i på det viset. Alltså det är, visst, vi ska ju använda så mycket det går, naturligtvis, dumma är vi annars, men ja, på hela taget alltså, det är en sån konstruktion som den är efter en fantomålder och med en moralisk ståndpunkt som har varit. Det är ju bara så. Och
Ja, det är väl i USA någonting som kommer falla in här då, det som sker där. Och där kan man väl säga så här att när Mike Lindell, han påstår ju då att han har bevisen för de här valbedrägerierna, precis som vi pratade om tidigare här, kommer ju då, ja, vad ska man säga, det är ju, det blir vad det blir helt enkelt. Vilken väg det tar, det återstår att se, men jag tror de flesta är på det klara med att det blir inte massa avrättningar i det dolda i alla fall. Så mycket. Så vi kan släppa de vidlyftigheterna, och vi kan släppa en rad andra vidlyftigheter också. Och sen är det, ja, som sagt, det är säkert tråkigt för många att släppa de här indelningsprylarna. Jag fattar det alltså, men det hjälper inte. De är inte någon, det är ingen bra grej att hålla sig fast vid. Det är bara så. Satan finns inte utan människor. Det är liksom inget annat. Människor kan finnas utan Satan. Men människor har drivkrafter, och att hålla på och döpa om dem här för att kunna göra indelningar, det är ju hål i huvudet. Och människor ändå ska behandlas som individer. Det enda det, alltså det tyder på att man vill inte ha människor, man vill inte ha människor behandlade som, eller vill inte behandla människor som individer. Man vill behandla dem som indelningar. Stora sjok liksom. Fast de bara, människor ändå bara kan uppleva sina egna individuella känslor här. Det är ju faktiskt jättekonstigt. Det är ju liksom att det är någon anti-individualism som, det är ju inte klokt alltså. Det är en kollektivistisk historia. Och då gnäller, de människorna har också en jävla förkärlek för att gnälla på marxism och kommunism och ismer hit och dit. Och så, och ändå är de så glada i att hålla på med de här indelningarna. Fast det egentligen bara kan handla om individer, om det ska bli något av det. Det är lite udda helt, lite eljest på gammal svenska. Det här är naturligtvis, det sker saker i Ryssland, och de här sakerna är kopplade till Israel och utvecklingen där, och det visar sig att det ser ut att finnas någon slags djupa stater både i Ryssland och Israel då. Och det kanske man ska tänka på, att jag tror vi har sagt det någon gång att det finns det. Men ja, Bibi Netanyahu har ju påtalat det lite blygt återhållsamt vid något tillfälle. Och Stora Enso stoppar exporten till Xinjiang, och ja, vad ska vi säga? Det var väl glädjande för Arsenalsgatan och familjen Wallenberg, det måste det ju vara. Alltså Stora Enso är ju ett kontrollerat företag naturligtvis i de här sammanhangen av investorsfären, och ja, det är dags att fundera på bildvalen helt enkelt. När det står en stor Enso-flagga, och står det Rethink och en sol. Och ja, då är det ju som det är faktiskt. Värt att tänka på vad det egentligen är för signaler här man skickar ut. Det är ju lite speciellt. De tycks gå hand i hand med Hennes och Maurits. Det behöver man inte vara något jävla geni för att hitta de kopplingarna. Faktiskt. Och Hennes och Maurits, ja. De håller på med barnarbetskraft i andra länder. De förfasar sig då över att det sker, eller sägs ske, i slavarbetskraft i Kina då då. Ja, vad ska man säga? Helt hål i huvudet. I ja, USA så kan man säga så här att den här Joe Scarborough, som hänger ihop med hon Mika Brzezinski normalt sett på en amerikansk tv-kanal, MSNBC. Han, ja, han gör det tydligt för oss, eller för människor nu. Han säger så här att, ja, han är ju stor kritiker av Donald Trump, det har de flesta förstått då, som Mika Brzezinski ungefär då, att ja, amerikanerna ska veta att om de inte stöder det här med vaxpass så är de idioter då, och idioter som antagligen skulle krypa tillbaka ner i sina grottor. Är det så liksom att herr Scarborough förväntar sig att bli tagen på allvar, eller att någon på allvar ska byta uppfattning i den frågan som till en följd av vad han nu ger uttryck för? Är det verkligen så han tror det? Det är inte sannolikt alltså att han tror. Han tror inte att det är en professionellt avvägd
opinionsbildningsinsats som han ger uttryck för. Det kan vi vara helt säkra på. Han talar öppet om att han har stackel på sig nu. Det är vad det är. Helt enkelt. Och alla ska se det. Och han låter ändå som han har låtit. Fast lite för mycket nu då. Och det är väl ungefär där vi har gått varvet runt. Och som sagt, som vi sa tidigare, så ja, EU talar om för Hennes och Mauritz att de ska ligga lite lågt med det här klagandet på Kina. Det är naturligtvis även så att andra länder har haft verksamhet där, och de handlingarna finns också bevarade hos kineserna. De är inte hjärndöda på det sättet. Det måste finnas hur mycket som helst på gamla HSBC-verksamheter och ja, de gamla handelshusen som fanns tidigare under opiumhandelns dagar och så vidare, och säkert på en bra bit fram på 1900-talet med Ostasiat och så vidare, och Heckscher-familjen och så vidare, och ja, naturligtvis Wallenberg också då, men ja, ni förstår. Det är jätte udda det här, att man faktiskt är så oskicklig från Hennes och Mauritz sida och från Stora Ensos sida. Jag menar, det är samma Wallenberg som sitter då i Shanghais borgmästares råd där. Och det är samma som Alibaba, Börje Ekholm, Josef Tsai. Vi måste ha verksamheten kvar i Kina och så vidare. Jaha. Och så gör de så här alltså. Har de blivit schizofrena? Eller varför gör de så här? Eller är det någon som har dragit åt någonting på dem? Vad kan det vara? Någonting måste det vara i alla fall. Ja, det är ingenting som Kina kommer ur det här utan att se annorlunda ut, och tänk, det är nog själva syftet. Eller rättare sagt, finns det ens en möjlighet att det kan vara något annat än själva syftet? Det tror jag inte på. I USA så går New York ut och legaliserar marijuana för privat bruk. Det är en lite annan grej så där, men det kan ju ha lite dubbla bottnar och så där. Det där också. Faktiskt. Vi lägger som vanligt inga aspekter på någonting mer än själva den politiska hanteringen i det här, men ja, folk ska ju väl rimligtvis få stoppa vad fan de vill i sig själva. Det är ju ingen annans ensak, så tillvida i alla fall. Så länge det inte skadar andra då. Och sen har vi den här härvan då med de här dominobrickorna som börjar falla nu. Och den är så här lagom till påsk. Vi får se vad det landar i naturligtvis. Det kommer att bli speciellt Japans största bank Mitsubishi, UFJ Financial Group. Den går lite halvrackigt. Det är samma Mitsubishi-namn som någonting annat Mitsubishi, och som kanske har lite med ABB att göra. Och det är, ja, vad ska vi säga, det sker samtidigt som Joe Biden sätter Susan Rice som ansvarig för att se till att poströstningarna ska fungera. Susan Rice figurerar i de här Durham-utredningarna såklart, och så vidare, och hon är belagd med att ha ljugit en massa saker, och de har inte effektuerat sen de rättsliga påföljderna för det där. Så det kan ju bli lite speciellt det också, kan man säga. Där är det väl ett bra sätt att stoppa de idéerna för tid och evighet då. Och EU tycker att vi, ja, vad ska vi säga, vi borde ha en jättestor coronafond. Sådär, och det tyckte inte tyskarna helt enkelt, och deras författningsdomstol, eller konstitutionsdomstol, den tycker att det där är helt värdelöst helt enkelt. Så de skiter i det där, eller skjuter upp det i vart fall. Och ja, det kommer väl inte bli sådär jättebra för EU, och det blir naturligtvis det jättestor glädje då för Arsenalsgatan 8. Det också, som alla andra, tror inte det var någonting vi pratade om som inte hade bäring på Arsenalsgatan 8 faktiskt, men ja, av förklarliga skäl är det ju så här. Och för att göra det hela lite bättre, en journalist som jag har haft en hel del korrespondens med tidigare genom åren, det är Tove Livendal på Svenska Dagbladet, och ja, hon var med på Bilderbergmöte då en gång, och ja, bara det tyckte jag ville ha liksom att, lite sådär då.
Och det var 2014 som hon var med. Och ja, det är väl, ja det är ju en stund sedan alltså. Men ja, jag har ju tjatat länge på journalister sådär. Men ja, hon har alltid varit snäll så jag tycker. Men nu är det faktiskt så här att, nu skriver Tove så här i en artikel. Att genom sig själv känner man andra, heter det. Men bara för att Stefan Löfven är ett rö. Ja, för samtidens sämsta tendenser, och det vill jag säga så här, det är en ganska stark skrivning det. Ja, är det inte givet att andra i samma position måste uppträda likadant? Nej. För, men jag kan väl säga så här att det Tove säger, det är förmodligen inte att om det skulle komma en annan statsminister så skulle de ställa sig upp mot Investor. Det tror jag faktiskt inte på riktigt. Och ja, vi får nog se det som att det där var elakt skrivet mot Stefan Löfven. Men ja, det var nog inte så att hon tänkte sig att andra i samma position måste uppträda likadant. Nähä, har de någon annan? De får bestämma själva dem, eller? Jaha. De är inte styrda av pengarna. De är inte styrda av underrättelsekollektivet. Sådär. Okej. Nej, men då vet vi. Det är lite faktiskt speciellt. Det får man nog säga. Men för att göra det hela lite dummare ändå så är det ju det här med bidragen och den offentliga konsumtionen och så vidare. Och ja, det gamla vanliga. Sverige ger drygt 800 miljoner till Syrien och vi utgår ifrån att det inte är till regeringen Assad. Så vem fan är det till då? Vilken myndighet är det som får de här 800 miljonerna? Och är det är väl inte så heller att de där kommer tillbaka i form av kickbacks och så vidare. Så kan det absolut inte vara heller. Och så vidare. Och ja, som sagt, det är vad det är nu. Och det händer grejer hela tiden. Det har aldrig varit så dramatiskt och det märker ni själva. Men ni är helt fantastiska och det är ljuset i mörkret, eller ljuset från verkligheten som gör sig gällande nu och genom att ni är som ni är, och det är någonting som vi ska vara jävligt glada, tacksamma och faktiskt kan till och med drista oss till att vara lite stolta över. Så, ja, tack för att ni stödjer kanalen, tack för går på Swish och Patreon, tack för att ni fördjupar er och tack för att ni följer Telegram-tjänsten. Med det sagt så har väl det här myset tagit slut. Och vi får väl se om det händer något. Under torsdagen eller kvällen här kanske. Så vi måste köra innan fredag. Det kan vara så, vi vet inte. Det får vi se. Och sen kommer vi nog faktiskt göra en kraftsamling på när det är just det här med vad är Gud för någonting och hur samtalar man med Gud, och om Gud bara är kärlek så, och människan bara kan uppleva sina egna känslor, var kan Gud möjligen finnas då? Så ja, de här lite mera nedbrutna frågeställningarna som är liksom nerspjälkade till ja, gripbara storheter helt enkelt som man kan omfatta med tanken. Det har med språket att göra där. Och ja, med det vill jag väl säga ett varmt tack och hoppas att ni får en trevlig piklördag så här innan påsken träder in. Vi hörs på fredag tror jag.